Ja, tills den officiella ispremiären avklarad, vad har du för tankar om ispremiären? Ja, men det är kul att det är ju nästan hela gänget här, så det är ju till att börja med, det är härligt. Mycket publik idag med på en ispremiär. Ja, det är ju helt fantastiskt, det är ju skitroligt. Och jag tror för de här nya killarna som kommer utifrån och får känna av det här. Det har ju en del inte ens på sina matcher hemma när de kommer ifrån, så det är ju skitroligt. Match redan på onsdag. Har ni hunnit träna ordentligt för att komma igång till den matchen? Nej, det har vi inte. Vi hade ju tre komma igång träningar förra veckan, så det här var en hel ledig och sen tränar vi idag. Men vi har ju något pass till, men det är ändå skönt att komma igång och lira. Så även om man inte är långt ifrån har hunnit träna på allting, så de har ju inte glömt bort precis allt. Så det är mer att vi ska få fart på grejerna. Och vi har ju en uppsida med att det är så många som är kvar från i fjol. Så många, liksom, det är inte så att vi behöver börja om från början med särskilt många saker, så det är bra. Startsträckan blir inte särskilt lång. Nej, den blir i alla fall kortare, men man måste ju börja om på något vis. Lite grann precis som man gör det för första gången, men det är ändå inte där man behöver börja när det är så många som är med sen i fjol. Ja, truppbygget är så gott som klart. Vad har du för tankar om truppen så här långt? Har du spetsat på med på kommande eller på? Ja, nej, men det känns lite grann som att vi kommer att börja där vi slutade lite grann. Sen väntar vi in någon back till som ska in. Så att vi blir lite mer kompletta där. Men det är homogent, det kommer vara välväxt och jag tror att många som var med i fjol vill liksom ta det, inte revansch, men aj fan, nu jäklar, lite grann så. Ja, truppen är inte helt spikad som du säger, men det ser bra ut och du har fått det du har velat ha, antar jag. Ja, inte bara jag, utan vi är ju ett gäng som försöker sätta det här laget och tänka till och se vad det kan bli, men vi ska försöka bygga en maskin igen som både är spetsig och bred.